Hvis du nu bare dropper de der, for din lange ledning kan du bare smide, det behøver du ikke. Du kan bare tage de 2 korte. Ikke den skal du ikke have, den er alt for lang. Den er alt for lang. Så tag den anden og giv den til venstre. Jeg tager det. Fint. Så tager jeg den ene, og han får den af. Ja. Jeg giver den sammen. Godt. Redo? Okej, var någonstans? Till det där bara. Välkommen till Stramkurs Sveriges valmöte idag. Vi är mycket glada att komma till Skärholmen och elda den elaka boken Koranen som vi har tagit med oss. Det är mycket viktigt att elda Koranen jättemycket. Om någon har en fråga om hur vi eldar Koranen eller vår politik är det bara att komma hit och ställa frågan. Det är frivilligt att komma hit, man behöver inte komma, man kan också stanna borta. Men om det inte är någon som kommer, då har jag ju ingen fråga och då ska jag gärna berätta om islam och Koranen. Jag vill gärna ha dialogpolisen. Alltså det står så mycket folk där så det skickar signalen att folk inte får komma hit. Det ser du ju själv. De står ju och spärrar så folk inte tror de får komma hit. Ja, Men de har rätt att komma fram till det bandet. ja, men det vet de ju inte. Ja, du, det står ju dialogpoliser och annat folk som blockerar, som står och blockerar. Men de kan få komma fram hit. Ja, det vet de inte. Nej, lyssna nu. Det är viktigt jag också får säga vad jag tycker. Ja, de där står där så om man går förbi får man den uppfattningen att man inte får gå förbi. Så de står och blockerar vägen och det är inte meningen. Polisen blockerar inte Nej, vägen. men det är andra som gör det. Men det kan inte vi bestämma. Jo, det kan över. ni bestämma. Nej, vi kan inte säga åt folk vad de ska göra. Men det är klart att det finns ju folk som kanske inte vill se Koranen bränna. Om man inte vill se hur en koran ser ut när den brinner, då är det bara att gå vidare. Men om man vill kan man komma fram här, för det är tillåtet att komma ända fram till här, de där metallpålarna. Så om man vill komma fram och prata, då går det bra också. Det är bara att gå förbi. Men det är klart, det finns ju tyvärr ganska många som försöker stoppa folk från att komma förbi. Och de som försöker stoppa folk från att komma förbi, de bryter lagen. Tyvärr är de folk som gillar ofta kanske elaka saker. Och en elak sak, det är såklart den pedofila våldtäktsmannen Mohammed. För vi vet ju att Mohammed gifte sig när Aisha var 6 år gammal och Mohammed var 49. Så Mohammed gifte sig med Aisha när hon var 6 år gammal. Och när Mohammed var 52 år gammal och Aisha var 9 år, ja då hade de sex ihop. Sån var nämligen Mohammed. Du, ska jag ringa Johan Hed? För du verkar ganska värdelös tyvärr. På vilket sätt tycker jag att jag är värdelös? Ja, att du ser ju, du filmar där när ni ser det också. Du ser ju hur folk står och blockerar så man inte kan komma förbi. De pratar med människor där. Det är ingen blockad där. Det är en blockad. De säger till alla folk att de inte ska komma hit. Det är en allmän sammankomst de har där. Jag vet, Ja. men vi blockerar... Har de tillstånd för en allmän sammankomst som skikanerar min Det är sammankomst? ingen allmän sammankomst. Det är en allmän sammankomst när man står flera folk ihop och har ett gemensamt budskap. De står flera folk ihop och där blockerar och har ett gemensamt budskap. Det är en folksamling där borta, Ja, ja. ja. Och vad de säger till varandra, det vet inte jag. Och
Okej. Vi har inte blockerat. Vi har sagt att folk kan komma fram hit och de väljer själva att inte göra det. Nej, det är inte sant. Du ljuger helt enkelt. Nej, jag Jo, ljuger du inte. ljuger. För att, antagligen för du är en sån. Ja, men lyssna, jag står inte här och ljuger för dig. Jo, Men det är lyssna, mycket lyssna. enkelt. Nej. Jag tycker att du är Nej. urdålig på Ja, men dialog. då får du får Jag vill tycka ha, det. ja, Då får det har du. tycka det. Får jag det? Tack så mycket. Ska jag Då gå får på du knä se. får jag få tycka det. Nej, jag tycker du ska hitta Jimmy istället för att prata bättre med honom. Du verkar ha ingen som helst förstående för vad demokrati är. Och därför tycker jag det är uruselt att prata med dig. Vet du vad, jag går och hämtar Jimmy. Ja, gör det. Bra. För all det. Det är jättetrevligt att ha en bra sammankomst här idag och jag hoppas såklart att många vill komma och lyssna på vår politik. Det är såklart tillåtet att komma hit, men om man inte vill komma hit kan man också låta bli. Det är tyvärr några som står och blockerar för folk att komma hit och ni får också stanna där, men ni får också komma hit. Men om ni är lite rädda och inte vågar komma hit, då är det såklart tillåtet att bli borta. Jag vet att det har berättats mycket lögner om vad vi tycker eftersom polisen ofta hjälper islamister att sprida lögner om mig. Och man får säga att idag finns det ingen tvekan att dialogpolisen i Stockholm egentligen gillar islamister och det är därför att de tar bort folk som gärna vill ha en dialog. Nej, du kan prata. Varför tar du bort honom när han vill ha en dialog? Det är konstigt. Jag vill gärna ha en dialog med dig. Men då får vi ju ha en dialog här istället. Va? Ja, det är du som gömmer dig bakom polisen. Varför gör du sådär? Nej, men jag måste också stanna här. Men vi kan ju ha en demokratisk dialog ändå. Men det är klart, det som kommer att hända nu, därför att dialogpolisen i Stockholm har visat att deras lojalitet fullständigt ligger hos islamister i Skärholmen, det är att jag ska fokusera mycket mera på att komma i Stockholms förorterna. Jag hade egentligen tänkt inte att komma särskilt ofta här i Skärholmen, men nu blir det de nästa ungefär 3 veckorna jag är i Sverige, blir det bara Stockholms förorter. Och man kan ju tänka sig lite grann, varför är det? Jo, det är det för en dialogpolis som jobbar ihop med islamisterna för att sabotera vår allmänna sammankomst. Ja, jag vill prata med dig. Jag ser ju. Men vänta, innan vi börjar prata du och jag, så känner jag så här, vet du hur mycket jag jobbar för yttrandefrihet och demokrati? Innan du börjar liksom säga, för att jag jobbar som dialogpolis. Jag ringer och pratar med dig ganska ofta. Jag försöker företräda dig utifrån ett motpartsperspektiv. Jag jobbar inte emot dig. Det blir lite svårt för mig när Kemsi säger åt, liksom så här, Rasmus ska prata med dig. Precis när jag är på väg att prata med dig, då står du och pratar om hur dålig dialogpolisen är i Stockholm. Hur vi går islamisters ärenden. Och då känner jag lite så här, det blir väldigt kontraproduktivt. Du säger ju ofta att du vill prata med folk. Jag försöker hela tiden hålla en öppen, vänta innan du fortsätter. Jag försöker hela tiden ha en öppen dialog med dig. Jag försöker vara transparent. Jag har aldrig ljugit för dig. Jag har aldrig farit med osanning. Jag har aldrig gjort någonting. Så jag känner så här, ska vi prata, då måste det bygga på ett förtroende. Där du måste förstå att jag jobbar ju för yttrandefrihet och demokrati. Jag motverkar inte yttrandefrihet och demokrati på något sätt. När jag pratade med Kemsi, då pratade man, var det en markering eller? Det var en markering, Ja. för jag tycker du har pratat nog. Det här är ju bara för kameran. Jag har bara 2 timmar, jag har mindre än 2 timmar. Ja. Och därför tycker jag inte jag ska ha en jättelång beläring av vad du tycker. För att det är ju inte din uppgift. Din Nej, uppgift är ju inte du vill att jag skulle komma hit. Ja. Det är inga, jag pratar inga känslor. För mig är det irrelevant. Det är ett avspärrningsband som är där. Ser du det? Ja. Det finns inga poliser framför där som står och spärrar av på något sätt. Ja, de som står i orangea västar där. Det är folk från lokalsamhället som står och pratar med folk. Jag har tittat. Okej. Och det jag har sett det var en kille som försökte komma in. Och du säger... Och sen var det en från lokalsamhället som tog katten. Och då säger jag att det är avspärrat vid avspärrningsbandet. Jag säger inte folk att de inte får gå fram till avspärrningsbandet.
om du inte tror mig, då får du kolla på kamerorna efteråt. Jag säger inte att du Ja. Nej. Jag säger inte att det. Men jag tycker att din kollega har en dålig attityd. Okej. Jag tycker, och jag förstår att du kanske blir lite ledsen. Jag blir inte... Alltså det handlar inte om känslor. Jo, jag tror det gör det. Nej, det handlar inte om men känslor. man kan säga så här. Det är ju såklart så i demokratin. Men jag tycker att dialogpolisen är dåligt. Då tycker jag din kollega har gjort. Då får jag ju säga. Och jag tycker att dialogpolisen har gjort något dåligt baserat på hur din kollega sätter sig egentligen. Och det var också därför att jag konkluderade att det skulle inte bli något positivt av att fortsätta en dialog med honom. Det är också därför jag ombad att prata med dig istället. Ja, och hur känns vårt samtal? Är det något du vill fortsätta ha? Eller ska vi liksom, Ja, känner jag du vill att vi har gärna nått till fortsätta. vägs? Jag vill gärna att vi har nått till vägs? Jag vill gärna fortsätta en samtal, men de första 3 minuterna från dig var ju bara en proklamation. Och jag tycker att proklamationer har tid för andra tider. Det är något jag kan göra när jag har en annan sammankomst. Men när jag pratar med dig tycker jag inte det ger någon mening att du eller jag kommer med proklamationer till andra. Så jag tycker istället att det var därför jag vände mig om. För att alltså, när det är en annan tid, när vi sitter på något kontor på polishuset, då kan du komma med proklamationer. Men när jag inte har så mycket tid här, då tycker jag inte de proklamationerna är rätt ställe liksom. Jag tycker att det är uppenbart att folk där blir hindrade av folk från lokalsamhället att komma hit. Antingen fysiskt som jag har sett, eller att de får den uppfattningen att de inte kan komma hit. Så jag tycker åtminstone måste vi göra så att jag går dit till nästa fall. Ifall så då någon kommer dit, då kan jag rycka tillbaka till det här fallet. Du, alltså det är ju ditt område. Ja. Så. Men då måste jag ju prata med Mattias. Jag tycker att så länge ingen kommer dit till banken, då kan jag stå vid det banken. Om någon kommer dit kan jag rycka tillbaka till det. Låt oss fundera. Ja. Jag kommer tillbaka. Tack. Tack så mycket för att vi kunde komma idag till Skärholmen och hedra islam. Det är mycket viktigt att man kritiserar islam även i Skärholmen. Men det är klart, vi ska göra det jättemånga flera gånger. Och därför är bara början på ungefär 20 gånger där vi kommer till Skärholmen för att bränna Koranen. Det är jättebra att bränna Koranen i Skärholmen. Därför att Skärholmen är ett sånt trevligt kristent, hinduistiskt, buddhistiskt och mormonskt område där det inte ska vara någon islam överhuvudtaget. Och för att skicka en bra signal att det inte ska vara islam här, då får vi bränna Koranen jätteofta här. Vi gillar att bränna Koranen i Skärholmen därför att islam är en urusel idé, egentligen den dåligaste idén i hela världen. Och därför tycker jag att det är ett riktigt bra ställe att bränna Koranen. Och jag är också lite överraskad att ingen här vill ha en bra dialog. För om det var någon som kom hit och ville ha en dialog, då var det inte nödvändigt att bränna Koranen. Då kunde jag ju ägna mig åt att ha en dialog istället. Men eftersom ingen kommer hit och vill ha en dialog, då får jag ju då bränna Koranen istället. Det står några folk i orangea t-shirts där borta som hindrar folk att komma dit och ha en dialog. Om de inte hindrade folk att komma hit och ha en dialog, då skulle jag självklart inte bränna Koranen. Men eftersom de folk som står i orangea t-shirts gärna vill ha att jag bränner Koranen, då hindrar de folk att komma hit. Därför att de vet att då kommer hända det att jag bränner Koranen. Så om ni vill anklaga någon för att ha ansvaret för att vi bränner Koranen idag, då är det alltså de folk som står i orangea västorna och står i orangea t-shirts. För det är de som förhindrar folk att ha en dialog. Kom hit och ha en dialog, annars har jag tyvärr inte så mycket annat att göra än att bränna Koran. Så är det. Och det är ju lite märkligt att folk från lokalsamhället här i Skärholmen, de jobbar aktivt för att vi ska bränna Koranen. Men det är ju tyvärr så det är, att de gör allt de kan för att folk inte ska få ha en demokratisk dialog. För de folken i orangea västerna, de hatar nämligen demokratisk dialog. De vill mycket hellre att man inte har någon dialog
men att man bara får sanningen från den falska guden. Men jag tycker egentligen att den falska guden är totalt idiotisk, och därför är det mycket bättre att brinna den falska elaka boken Koranen. Och ja, man kan ju fråga sig hur många koraner ska vi bränna idag? Och egentligen hade jag inte tänkt bränna en enda koran. Men eftersom det är olika odemokratiska folk i orangea väster och i orangea t-shirts som jobbar emot demokratin, då har jag tänkt mig att bränna koranen här idag i en hyllning till yttrandefriheten och mot de där som står i orangea västerna. Så det är så det blir idag. Och jag hoppas såklart att jättemånga gärna vill fira att vi bränner koranen. Jag vet att de i orangea västerna gärna vill fira detta, men då skulle de kanske tänka sig lite bättre om. Vad säger du? Nej, jag har inte fel. Varför pratar du så? Har din mamma inte lärt uppfostra dig bra nog? Jag antar att din mamma inte har uppfostrat dig särskilt bra. Och därför är jag mycket glad att vara här idag, där vi kan ha förhoppningsvis ett klart synsätt på vad ska islam göra i Sverige. Och svaret är: islam ska inget göra i Sverige, därför att islam är en urusel religion. Och därför är det klart bäst att man inte har islam i Sverige, att man lägger ner alla moskéer, och att man också säger att om man vill ha islam, då ska man vara någon annanstans. Och det är också därför jag har tagit med mig Koranen idag. För jag tycker det är mycket skönt att elda lite Koran. Det är den nya sysselsättningen för alla goda svenskar. Det är att man kan elda lite Koran och ha det lugnt med detta. Och vi gillar jättemycket det, och det är också lite roligt nu att det är jättemycket folk som verkar komma från andra ställen i världen som är här, och jag kan ju fråga mig själv, varför är de det? Om de har sett Emil från Lönneberga, Astrid Lindgrens berömda bok, ja då skulle de se i filmatiseringen av Emil från Lönneberga ungefär hur folk i Sverige brukade vara. Och jag tycker egentligen att vi ska ha ett Sverige som ser ut ungefär som Emil från Lönneberga. Men jag kan dock sträcka mig och säga att även Rasmus på luffen skulle vara ganska bra. Så det är jättetrevligt. Och vi kommer såklart att komma tillbaka många gånger till Skärholmen och elda Koran idag. Men det är också viktigt att komma ihåg att om man kan komma till det ungefär 100 gånger utan att det blir något våld,
tillräckligt. Så om jag kan vara i Skärholmen 100 dagar och elda Koranen varje dag och allt är lugnt, ja men i så fall ska allt bli jättebra. Och det är klart, det här är då dag nummer 2. Så om jag kan komma tillbaka till Skärholmen 98 gånger mera och det är jättelugnt, ja men då tänker jag ha besökt Skärholmen tillräckligt i år. Och sen kan det ju vara 100 gånger nästa år också. Och det är klart, jag vill ju egentligen inte komma så ofta till Skärholmen. Men eftersom dialogpolisen i Stockholm har beslutat att göra det så det är mycket svårt att ha en dialog, då är det nog nödvändigt att fokusera mest av alla ställen i världen på just Skärholmen. Och därför tycker jag att det är jättebra att ha en allmän sammankomst idag där vi berättar om vår politik. Och vår politik är ganska klar. Vi tycker inte att om man inte är svensk medborgare, om man gör förnedringsrån eller våldtäkt, att man i så fall ska stanna i Sverige. Vi tycker att om man gör förnedringsrån eller våldtäkt, då ska man gå någon annanstans. Och därför är det klart att vår politik är mycket annorlunda från de flesta partierna i riksdagen. Därför de flesta partierna i riksdagen tycker uppenbart att om man gör förnedringsrån, då ska man bara ha ungdomsvård även om man inte är svensk medborgare. Vi tycker att om man gör förnedringsrån och till exempel pissar en annan i munnen och filmar detta och skrattar, då är man värdelös. Då har man inget värde som människa och då ska man skickas ut. Och om det är så att man sen råkar komma tillbaka till någon annanstans där man är medborgare och man sen blir skjuten av någon anledning, då är det bara ganska bra. Och det är också därför jag tycker att man skulle fokusera polisens resurser annorlunda. Jag tycker inte det är särskilt bra att man fokuserar så mycket på dråp inom gängmiljö. För vi vet ju alla att om det är någon inom gängmiljö som blir skjuten, så är det billigare för svenska staten. Annars skulle vi använda mycket pengar på att den som blir skjuten ofta skulle sitta i fängelse i många år. Detta slipper vi såklart om det är så att han blir skjuten. Och därför skulle det vara mycket bättre att fokusera utredningarna av dråp på de fallen där det verkligen är vanliga svenskar som har blivit mördade och inte fokusera särskilt många resurser på de dråp där det bara är någon gängkriminell som har blivit mördad. Ofta är det ju också så att den gängkriminella som har blivit mördad även tidigare själv har mördat någon. Och då kan man ju fråga, varför skulle man överhuvudtaget lägga ner någon utredning på detta? Han får skylla sig själv. Men alltså, vi har tagit med oss Koranen idag och det är såklart därför vi gärna vill bränna Koranen. Och jag kan förstå att folk här i Skärholm gillar att vi bränner Koran. Och jag tackar mycket för att alla här är lugna och visar att de har accepterat att vi får bränna Koranen här. Och det är också därför jag bara kommer tillbaka 98 gånger i år och bränner Koranen i Skärholmen. Men det är egentligen någon sorts eloge till dialogpolisen i Stockholm. För de har betett sig så snällt mot mig att därför tycker jag det enda rätta är att komma tillbaka 98 gånger mera och bränna Koranen. Så stort tack till polisen här och även till lokala som gör allt vad de kan för att jag ska kunna komma tillbaka 98 gånger. Men jag hoppas såklart att det blir lite trevligt nästa 98 gånger som det blir idag. Och jag hoppas att alla är med mig att detta är verkligen ett bra dag och ett bra ställe att elda upp Koranen. Därför att Koranen den brinner bra när solen skener. Därför solen är ju egentligen ett tecken från Gud. Och därför vet vi att om det är solsken, då vill Gud gärna att vi bränner Koranen. Och här pratar jag såklart om kristendomens Gud, Jesus Kristus. Därför vi vet ju alla att Allah existerar inte. Allah var bara något fånigt som Mohammed hittade på. Det var nämligen känt att Mohammed var en lögnare. Han var också en våldtäktsman eftersom han gifte sig med Aisha när hon var 6 år gammal. Och när hon var 9 år gammal och Mohammed var 52 år gammal beslutade han att han skulle ha samlag med henne. Så Mohammed när han var 52 år gammal hade samlag med den 9-åriga flickan Aisha. Detta är accepterat i islamisk historia.
Man kan ju fundera lite på kanske om islam är en så jättebra religion när man inom islam tycker att Mohammed var den perfekta människan i hela världen. Jag tycker inte det. Jag tycker inte en religion är bra när man tycker att en pedofil våldtäktsman är den perfekta människan. Jag tycker inte en religion är bra när det sägs i religionen att om man gillar denna religionen måste man försöka att vara som Muhammed. Nej, jag tycker det är en dålig religion, det måste jag säga. Och därför är jag också ganska glad att vi nu har möjligheten, många ställen i Sverige, även i Skärholmen, att elda upp Koranen så att de elaka sakerna som står i Koranen inte kan fortsätta. Och därför vill jag nu börja att elda lite Koran. Och jag hoppas att alla är tysta så jag förstår att ni gillar att vi eldar Koran. Ja, det är jättemysigt att elda Koran och jag är glad att i motsatsen till Ringeby så har det visat sig här i Skärholmen att alla accepterar att man får elda upp dumma och elaka böcker. Och det är klart, jag tycker inte man ska elda upp alla koraner, för Koranen är så elak, den här pedofilens handbok, för det är ju vad Koranen är. Koranen är Mohammeds handbok och Mohammed var en elak pedofil våldtäktsman. Jag tycker inte man ska elda upp alla pedofilens handbok, för att det är viktigt att alla svenskar läser Koranen så att de förstår hur elak Koranen egentligen är och hur Koranen inte alls passar in i världen och inte i Sverige heller. Men det är klart, om man tycker att det blir jättebra när islam kommer, då kan man ju titta på muslimska länderna och se om det har blivit bra länder. Och jag måste säga att jag känner inget land som har blivit bra efter att islam kom dit. Jag känner bara länder som har blivit dåliga efter att islam kom dit. Och därför får jag nog säga att sanningen är såklart att islam är inget bra. Islam är uruselt och värdelöst. Och inte nog med det, det är också en idé som gör att folk blir väldigt ledsna. För om det var så att det var mycket frid och lycka i alla länder där islam är, då skulle inte folk försöka fly från de länderna. Men faktum är att nästan alla som bor i de här länderna där islam är, de vill ju inte vara där. De vill ju vara någon annanstans. Och förklaringen är mycket enkel. Nämligen att islam gör inte folk särskilt glada. Inte alls. Vad är... Då kommer man inte på. Nej, det krafterna som styr inte. Utan det är de med orange tröjor där som ja, men det kan inte bli så. De pratar med dem. Men det kan inte bli styra. Det är inte riktigt som pratar med dem. Alternativet är att vi kommer gå till det främre. Du ska inte spotta sådär. Nej, men han spottar ju. Ja, för du fucking äcklig. Ja, men jag kommer inte hit när man spottar sådär.
Du verkar som att du... Dymman, kom hit då! Nu hämtar jag Koranen och så får vi bränna den för dig. Vi går till andra hållet. Det är inte bara han som är bakom det här. Nej, jag vill ju hellre vara. Du, varför spottar du på folk? För att han ska knulla din mamma. Det kan han inte. Det kan han. Jag kan också göra det. Din jävla hora. Varför säger du det? Dymman, kom hit då! Om Nej, men Dymman, ni spottar ju bara. kom hit då! Jag ska inte bara spotta på dig, jag ska göra något annat också. Nej, jag vill hellre stå här. Här finns det folk att prata med. Och det gör det inte andra stället. Så jag förstår det enda stället där de här inte kan sabotera min möjlighet att Då får du ställa lite längre bak. Lite längre bak. jättelångt. Du spottar, men jag eldar koran. Det är väl bra? Och sen får du stå och tåla detta. Du får stå och tåla att jag kan elda Koranen och du kan inte göra något åt det. Hur har du det med det egentligen? Förstår du att så är din demokrati? Ja, det kan vi göra. Jag vill göra en anmälan. Han har passerat sin gräns. Nej, vad är det? Jag vill göra. Jag kan prata med han, jag tar han härifrån. Jag tar han. Jag pratar med han.
Der røg hans mobiltelefon. Var det hans mobil? Det er du fandme tror, det var. Hvor ligger den? Den er det taget. Ja, det er det taget. Det skulle være en nederen dag. Der røg hans mobiltelefon. Det kan jeg godt fortælle mig. Det er vel vildt, at der er ret så lige der er en eller anden. Jeg skal nok lige styr på det igen. Ja. Det er ikke i dag. Bilen? Vores bil? Eller deres bil? Den er åben.
Så vill man väl ha ska. Hvad siger du? Det er vildt, det kan tage lang tid. Ja. Det er også fordi, der er diskussioner om, hvad der skal ske. Det är möjligt, okej, jag förstår. Det är möjligt, det är möjligt att du bara sa något som inte var sanningen. Så mycket vill jag gärna sträcka mig. För att om jag har ju sett folk som håller borta folk. Men om du inte hade sett det, då var det inte lögn. Då sa du bara något som inte var sant. Men det är klart, det är skillnad. Det var människor som stod där. Jag körde efter och pratade med andra människor. Jag stod ju inte där uppe och hörde. Jag kan ju omöjligt höra vad de står och säger. Jag tycker att du skulle ha gjort alla då. Du skulle ha frågat mig. Varför säger du att du håller folk borta? Så då skulle jag ha berättat för dig. Det säger jag därför jag har sett att de har lagt hand på folk och knuffat dem bort. Så det kan du ha gjort. Istället så sa du bara att det var inte så. Och det stämmer inte. Jag såg ju det själv. Så jag tycker det är någon sorts... det fattas något i polisens arbete. När jag säger något som du inte anser är sant, då skulle du ha frågat mig varför jag tycker det är sant. För då kunde jag förklara det för dig, nämligen jag hade sett det. Istället så nekade du bara det och det var därför jag sa det ju. Då ska jag ta med mig det till nästa gång. Ja, det tycker jag. Och så ska jag ta med mig verkligen och ta lärdom av det. Okej? Men nu är i alla fall situationen som sådan att folk får komma fram till avspärrningsbandet. Det är helt upp till dem. Och vi står där. Okej? Ja. Bra, tack. Är vi klara nu? Ja. Nej, jag har brug for min mikrofon. Står den derhen? Så hen. Mikrofon. Här räcker. Jag försökte elda Koranen där nere, men då var det någon arg ung man, fast han var lite kvinna också, som sprang efter mig. Så jag tycker nog att det är bättre att jag eldar här istället, så att alla får en chans att se hur en brännande Koran ser ut. Så det tycker jag skulle vara jättebra. Och jag hoppas såklart att ni alla gillar att se hur en brännande Koran ser ut. Om ni vill se lite närmare, då får man gå dit till det här blåa bandet och titta. Men om ni bara vill se på avstånd, då kan ni också stå där. Jag tycker kanske det är bäst att ni står på avstånd, därför det är så många av er som gillar att kasta stenar. Men ja, man får gå dit. Och ja, du får komma dit om du vill. Du får komma hit och prata. Om du vill får du komma hit, men du får också stanna där. Du får välja själv om du vill komma hit. Du behöver inte ha tillstånd från ordningsvakten. Han kan inget bestämma. Men jag tycker ändå det är intressant att här ser man att en person i svart tröja gärna ville hit. Och sen var det en ordningsvakt som stoppade honom när han ville gå hit. Är det egentligen ordningsvakternas uppgift att stoppa folk som försöker komma hit? Jag skulle säga så här. Ordningsvakter, de lyder polisen.
Och det måste ju betyda att polisen har instruerat ordningsvakterna att de ska hålla folk borta från att komma hit. För annars skulle ordningsvakten inte göra detta. Men det är såklart en annan sak som är sanningen. Nämligen att ordningsvakten är en värdelös, skitusel person som aldrig borde ha blivit godkänd som ordningsvakt därför han inte har det moraliska kapitalet som krävs för att vara ordningsvakt i Sverige. Och det är såklart därför han använder sin uniform som ordningsvakt att ta hand om folk och ta folk och förhindra dem fysiskt att komma hit och titta på att Koranen bränner. Och jag tycker det är ganska illa att det är så, men som vi vet så lyder ju ordningsvakterna polisen, så står det i lagen. Så när jag ser, som jag just såg, en ordningsvakt som tar tag i en person som gärna vill komma hit och hindrar honom från att komma hit, då är förklaringen bara en. Nämligen att ordningsvakten har fått order från polisen att hindra folk att komma hit. Så det är förklaringen. Och det som är lite sorgligt med det här, det är att denna ordningsvakten tror, likt Mohammed, att han får sin vilja. Men vi vet ju att Mohammed fick inte sin vilja. Världen blev inte islam. För världen som helhet tycker att islam är jävla skit. Islam är en urusel idé och därför vill inte världen ha islam. Och den dagen där islam inte längre finns i världen är en jättebra dag. Jag gläder mig till den dag kommer, men först vill jag fira att denna dagen kommer snart genom att elda upp Koranen. Ja, det är rätt. Vi kan gå vidare. Jag kommer ändå att bränna Koranen 98 gånger flera här i Skärholmen. Och ni får tåla det idag och de nästa 98 gångerna. Men sen, idag är dag nummer 2. Men sen när jag har varit här dag nummer 3 till dag nummer 98, då är jag färdig med att bränna Koran i Skärholmen i 2022. Då är det först i 2023 att jag kommer tillbaka 100 dagar och bränner Koran i Skärholmen. Och ni ska göra vad de säger, gå vidare, för ni kan inget göra åt detta. Man får elda Koran i Skärholmen, och eftersom jag nu har träffat ordningsvakter som beter sig så illa, då tycker jag 100 gånger koranbränd i Skärholmen är bra. Alltså jag tycker jag kan gå fram, det är ingen så. Jag vill hellre där borta. Då får du fråga. Eller där borta. Nej, verkligen. Alltså vi har ett område. Du Jimmy, det här har inte gjort någon skillnad.
jag kallar det... Jag sa inte att jobbade någonstans. Det är för att du jobbade någonstans. Det var därför jag sa men jag tycker planeringen var jättebra. Kan jag gå dit nu? Men Jimmy, ja, jag fick veta från din kollega att som namnet var jag fick veta. Ja, men han sa nu är det orangea västkommunen. Nu skulle du hålla det samma. Du får en dag säga gå bort. Titta nu så ser du. Om ni tycker att det är bättre än där. Ungefär lika illa. Jag vill gärna få där på. Men nej, men nu försöker jag... Mattias, jag tänkte att om du står på den här hörnan, då står jag under det så man kan inte tappa någon. Om du står i hörnan? Ja, alltså just där i hörnet under där. Ja, det är någon skillnad om du står här. Ja, jag tycker det är... Men jag tänker inte tappa på heller från där ovan. Ja, okej. Jag kan stå under. Ja, men jag har ju just gjort en sammankomst med Mattias och det var där. Här. Jag kontrollerade Magnus. Det är här. Det här är hörnet. Du har en annan vinkel nu. Men hur fan kan det här vara hörn? Ser du det hörnet där? Det blir så här. Ja! Ja. Nej, du kan komma med tändare. Men det är du som är den som ska betjäna mig och därför får du komma med tändaren. Det är ju du som är tjänaren här. Kommer du inte med den där tändaren? Du sa att du skulle komma med tändaren. Det var honom som gav erbjudande. Nej, men jag har tändstickor själv. Man ska inte ha respekt för islam. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skitreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen
respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Islam förtjänar ingen respekt därför att islam är en elak skyddsreligion och Mohammed var en pedofil våldtäktsman. Du, det är någon skylt där, men jag ser tyvärr inte vad som står på skylten. Om du kommer lite närmare kan jag bättre se vad som står på skylten. Nu är det en som tar bort dig. Nu var det en som tog bort henne med skylten. Vad fick du det? Vad fick du? Såg du det eller såg du inte Jag det? såg inte. Nej, du såg inte det. Ja, men nu Jimmy, Nu kommer ja, skylten. nu kommer skylten fram. Men där får vi av. Han stod så här. Han stod så där. Du, jag skickar fram en demonstrant och filmar lite. Jag vill gärna ha dokumenterat hur det händer där borta. Så jag skickar fram en som kan filma lite där. Det går väl bra. Hejsan, jag är ledsen att någon ljög för dig att du inte fick komma hit. Men du får komma hit. Även om de ljuger också för alla andra och säger att de inte får komma hit. Jag håller med dig att det inte ska vara nazister. Men jag håller inte med dig att det inte ska vara på våra gator. För jag tycker ju att folk får ju tycka vad de vill egentligen. Men eftersom jag inte är socialist och nazister är nationalsocialister så är inte jag någon nazist. Är du någon nazist kanske? Är det där en skylt mot dig själv? Du petar på mig. Kan du inte prata svenska eller? Det är därför du inte säger något. Ja. Men jag förstår att för dig som inte kan prata svenska kan det vara svårt kanske att förstå hur det är. Men det är alltså så här att alla får komma hit och se hur man bränner Koranen. Det är klart. Än så länge har de ställt fram 2 personer. En som kommer med blommor och en som säger inga nazister. Så alla de som tycker annorlunda har de inte släppt fram. För de står ju såklart här. Nej, jag ska inte lyssna på dig. Jag tycker egentligen det är så här att om alla andra också får komma fram som gärna vill prata, då ska jag gärna lyssna på dig. Men jag tycker inte det är särskilt rätt att bara du får komma fram. Jag tycker att det ska vara andra som får komma fram också. Förstår du den skillnaden? Att det ska inte bara vara där de som tycker som dig som får komma fram. Jag tycker, nej, du får inte slänga sånt på marken. Här i Sverige. Jag tar och plockar efter dig. Nej, jag tror inte dig. Jag tror att du ljuger. Man får inte bara slänga saker på marken här. Och jag tycker också det är synd om blommorna. För de skulle vara så mycket vackrare om de var i ett hem. Till exempel i ett hem där kvinnor inte är tvungna att ha på sig slöja. Känner du ett sånt hem där kvinnor inte är tvungna att ha på sig slöja? Eller känner du inga sådana hem? Men man kan säga så här. Jag hade bara tänkt att komma tillbaka 98 gånger här. Men jag är glad att jag får stampa lite på Koranen som tack. Tack så mycket. Jag är mycket glad att få blommor. Och jag lovar att som en tack
Som en tack för blommorna kommer jag tillbaka 10 gånger extra till Skärholmen. Så tack så mycket för blommorna. Och jag lovar att komma tillbaka 10 gånger extra till Skärholmen. Det är nämligen så att om man ger mig en blomma, då betyder det att man gärna vill ha att jag bränner ännu en koran. Så för varje blomma man ger mig, då vill man gärna ha att jag bränner en extra koran. Och det vill jag såklart jättegärna göra, för att jag vill gärna bränna många koraner. Är det någon annan som vill ge mig blommor, får ni också gärna komma hit. Det är jättebra med blommor. De här folken, de ger mig blommor för de vill gärna ha att jag bränner koran. Och om det är andra som gärna vill ge mig blommor för att de gärna vill ha att jag bränner koran, då får ni också gärna komma hit och ge mig blommor. Det är jättesnällt att få blommor. Och jag har fått fyra blommor. Tack så mycket. Då ska jag bränna 4 koraner mera här i Skärholmen. Så det ska jag komma ihåg. Tack så mycket. För varje blomma man ger mig ska jag bränna en koran mera här i Skärholmen. Så tack så mycket för det. Nu ska jag berätta om en person som också gav blommor. Det var nämligen Mohammed som gav blommor till sin 9-åriga hustru Aisha. Och Mohammed gjorde inte bara det att han gav blommor till sin 9-åriga hustru Aisha, utan han våldtog också sin 9-åriga hustru Aisha. Så jag frågar dig, vad tycker du om att Mohammed våldtog den 9-åriga flickan Aisha? Det blir starkare Sverige! Men en kristen, med muslimer, med judar, med alla religioner. Får jag fråga dig, har Sverige blivit starkare efter islam kom hit? Tycker du det? Sverige, vi har ingen islamofobi. Sverige, vi har ingen islamofobi. Du kommer från Danmark, Sverige, det finns inte islamofobi. Förstår du vad jag menar? Muslimer är en bit starkare än vi i Sverige. Vi jobbar för Sveriges bästa. Om du bränner hela tiden. Jag tycker att Sverige har blivit tryggare och säkrare efter att islam kom hit. Vi har alltid varit därifrån, vi har alltid... Men vi förstår inte Sverige som dig. Du vill ha bränna med polisbilen, prata med polisen, du vill ha sådär inget. Ja, jag gör lagliga saker i Sverige, man får göra det. Vad har du gjort i Sverige? Du vill ha sådär. Jag har engagerat mig i valrörelsen. Kan du ge ett exempel? Ja, Har du jag har engagerat mig i valrörelsen. Har du betalat någon skatt i Sverige? Men jag tycker att om ni tycker att Sverige har blivit säkrare och tryggare efter att islam kom hit, då får ni tycka det. Islam, en dialog. Islam tycker att hur mycket dialog är det i Saudiarabien och Iran egentligen? Hur mycket dialog är det i Afghanistan där kvinnor måste gå med burka? Tycker du det är mycket dialog? Vi tycker om alla. Du tycker att det är mycket dialog att kvinnor i Afghanistan måste bära burka? Du tycker att det är mycket dialog att en kvinna bara nyligen har fått köra en bil i Saudiarabien? Du tycker det är mycket dialog? Du tycker att det är att man respekterar jämställdhet mellan könen? Du har svårt att svara på dessa frågor. Jag vill gärna ha en dialog och jag ställer dig en fråga. Och än så länge har du bara svarat på en ting. Du har svarat på att du tycker att Sverige har blivit säkrare och tryggare efter islam kom hit. Jag accepterar att du tycker detta. Men sen säger du att islam är dialog. Och sen frågar jag, är det mycket dialog med att kvinnor ska gå med burka i Afghanistan? Det är väl inte mycket dialog med de som inte vill gå med burka, tänker jag. Det är jätteskönt att många har lärt sig
att man ska acceptera religionskritik i Sverige. Och det verkar ju som att alla har lärt sig detta. Och eftersom alla har lärt sig detta, då behöver väl inte polisen vara här längre. Då kan jag väl gå direkt åt det hållet och prata med folk utan det behövs någon polis. Det är ju ändå det som påståendet är här, att alla är snälla och alla accepterar kritik. Ja, men då kan jag väl gå dit och prata med folk om det är så lugnt. Det är väl ganska klart. Ja, vill man komma hit och se Koranen bränna? If you want to come and see the Quran burn, you can come here and look at the Quran burning. Do you want to see the Quran burning? You can come here and look. Alla får komma och titta på Koranen bränna om man gärna vill detta. Everyone can come and look at the Quran burning. This is allowed. If you want to help me burn the Quran, it is also allowed. Du Jimmy, jag vill gärna skicka fram dig. För jag ser ju med ögonen att det är de få kilometer från den nivån av de så kallade lokala personer som ju hindrar folk att komma hit. Så jag vill gärna ha hans frågor och titta så att man kan titta om honom. För det här blir en av mina kameror. Det är Ja, och jag kan inte säga vad dina kompisar säger. Det är din kompis som bestämmer själv. Der er ikke noget, der forhindrer dig i at gå tættere på og filme, hvad der sker. Det eneste, der forhindrer det er selvfølgelig, at der er begrænset synsing. Så hvis du vil det, så står du frit for. Jeg synes bare, at den der kæde er ret urimelig. Om det finns någon som gärna vill stoppa att jag bränner Koranen, då kan man komma hit och säga att man inte vill ha att jag bränner Koranen. Jag går lite bort åt det här hållet istället. För jag tycker att det finns så många antagligen pedofiler som gör mycket antidemokratiskt jobb där borta. Och jag vill inte vara i deras närvaro längre.
Kan du ta två lager om du? Tack så mycket för att ni har kommit till koranbränden idag. Det är jag mycket glad över och jag hoppas att ni också kommer de nästa 98 gångerna. Det är klart att det skulle vara bättre att bränna Koranen mer än 98 gånger i Skärholmen. Men jag måste också hinna med Rinkeby och även Visby. Och det är därför det bara är tid idag att bränna några få Koraner. Men det är klart, vi kommer att bränna många flera Koraner senare. Jag tycker egentligen det är bättre att gå lite närmare det där stängslet. Nej, det kommer inte kunna göra. Där framme. Ja, men jag vill gärna filma att de där ordningsvakterna de kör bort. Du får göra det här framme. Där framme. Det kan jag inte filma. Lars, du kan gå så langt hen du vill. Nu står der jo 2 politifolk også. Så du må gerne gå så langt hen du vil. Så kan vores anden ven filme mig. Det är klart att det är roligt att bränna Koran i Skärholmen, men det är också roligt att bränna Koranen andra ställen. Och det är därför att jag bara kommer tillbaka 98 gånger till Skärholmen i år och bränner Koranen. Men eftersom jag har fått 4 rosor här i Skärholmen, då blir det då 102 gånger istället. För jag har ju den regel som alla vet, att för varje rosa jag blir skänkt ett ställe kommer jag tillbaka och bränner en koran till. Och eftersom det var någon turk som gav mig 4 rosor nyligen bara för en svatsen, då kommer jag såklart tillbaka 4 gånger mera och bränner koranen här i Skärholmen. Så det blev alltså inte 98 gånger, det blev istället 102 gånger. Och man kan ju fundera lite på varför det är nödvändigt att ha så många från lokalsamhället som står där. Varför är det nödvändigt med så många ordningsvakter där? Är det så att ordningsvakterna ska ta i vad det gäller en allmän sammankomst? Och svaret är ja. Om de är hörda av dem som har den allmänna sammankomsten, då ska de såklart vara där. Men jag har inte hört några ordningsvakter. Och därför får jag fråga mig, vad gör de då här? Vad gör de egentligen här? Är de någon annan allmän sammankomst emot att bränna Koranen? Eller vad är det? Men svaret är såklart att ordningsvakterna älskar att det bränns Koran. Och vi har nu tagit bilder av alla ansikten på ordningsvakterna. Och vi har även deras namn. Och jag tycker att vi ska hedra dem genom att lägga ut namn och också bild och ge dem 50 kronor var i premie för att de gillar att vi bränner Koranen så jävligt mycket. De får liksom bara någon Hall of Fame på våras hemsida där alla kan se hur dessa lokala som gillar att man bränner Koran ser ut. Och jag vill gärna ge ett stort tack till ordningsvakterna för att ni skyddar att man kan bränna Koranen. Och även ett stort tack till killen i oranga västen för att han skyddar att ni kan bränna Koranen. Om ni kommer hit ska ni gärna få de 50 kronorna som ni får i premie för att ni gillar att man bränner Koranen och att ni skyddar detta. Så jag ställer ett stort tack till er för detta. Och om ni vill kan ni även få göra lite mera reklam för Stramkurs Sverige. Men än så länge blir det alltså bara på vår hemsida Hall of Fame med överskriften dessa 4 ordningsvakter från Skärholmen skyddar när vi bränner Koranen. Och det är också därför ni får 50 kronor per man. Så tack så mycket för detta. Jag är glad att vi har lokala ordningsvakter från Skärholmen som hjälper oss när vi ska bränna Koranen. Och jag förstår att några av er gärna vill elda själva Koranen. Men det är ju reserverat för mig. Så jag får tyvärr säga nej. Ni får inte elda upp, ni får inte ta tändstickan, det får jag göra. Men jag förstår att ni gärna vill detta.
och ni ska ha mitt stora tack. Det borde egentligen stå Stramkurs Sverige på era ordningsvaktuniformer, men det kan ju vara att detta kommer. Men tack så mycket för att ni stöder att skydda att ni bränner Koranen. Vi är mycket tacksamma som tack, och vi kommer att göra en fin bild på er och även offentliggöra namn och adress så att folk kan skicka ett tackvykort till er. Det kan ju vara andra folk som också gärna vill tacka er genom att skicka er lite pengar, och vi tycker det är vår uppgift att hjälpa er att få dessa många pengar som tack genom att vara ett språkrör för tacken till er. Så tack så mycket ordningsvakter för att ni hjälper skydda med att bränna Koranen. Vi är självklart mycket tacksamma för detta, och vi hoppas också att ni vill komma andra ställen när vi bränner Koran. Jag har inte tidigare upplevt att ordningsvakter har varit så hjälpsamma när det brinns Koran, men jag förstår att här i Skärholmen finns alltså ordningsvakter som verkligen gillar att man bränner Koran, och det vill jag gärna ge er stort tack för. Så ordningsvakter, tack så mycket för detta. Vill du ha en dialog? Nej, men vad bra. Jag tänkte du håller med att islam är skit då. Tack så mycket. Jag tycker du ska skita i henne. Men kanske hon vill det om hon öppnar sin mun lite mera.
jag står här i Skärholmen väldigt lugnt därför att alla i Skärholmen gillar uppenbarligen att man bränner Koranen. Fast sanningen är ju något annat. Sanningen är att polisen och andra myndigheter har samarbetat för att hindra folk komma dit till sammankomsten. Idag har vi även en Rita Mohammed sommardag. Och det är så att den första som kommer hit och visar en teckning av Mohammed kan vinna 500 spänn. Så det är bara att komma hit och visa att man har tecknat Mohammed. Nej, vänta, jag går till andra stället, då kan man komma lite närmare. Men det blir jättebra och jag hoppas att många här vill teckna en teckning på grisen Mohammed. Och det är klart, om nu ordningsvakterna och de där i orangea västerna inte hade varit här, då hade jag aldrig kommit tillbaka till Skärholmen. Men eftersom de är här, då får jag komma tillbaka 104 dagar i år. Och jag lovar att jag maximalt bränner en koran varje gång jag kommer hit. Men det kan också vara att jag bränner 5 eller 10 koraner varje gång jag kommer hit. Om ni vill vara arga på någon över detta, då kan ni vara arga på den där gamle mannen i gråa håret och med glasögon som går runt där i blåa jeans och ser lite förvirrad ut och inte pratar särskilt bra svenska. Det är egentligen honom som är ansvarig för detta. Och man ser också att han gör med händerna nu och visar att han är mycket glad att jag kommer tillbaka 104 gånger och bränner Koranen. Men det kan ju såklart vara det andra som inte är glada av detta. Men jag är glad och han är också glad. Så på så sätt kan man säga att han och jag är bästa vänner. Han vill gärna ha att jag kommer 104 gånger och bränner Koranen här i Skärholmen. Och jag vill också ha det. Och det blir ungefär 10 dagar här i juni, ungefär 20 dagar i juli, ungefär 20 dagar i augusti, ungefär 10 dagar i september. Så det blir ganska bra. Skärholmen kommer att bli känd som det stället i hela världen där det bränns flest koraner. Och det tycker jag är skönt. Alltså jag visste inte den gamle mannen gärna ville ha detta, men jag har inget problem med det överhuvudtaget. Så jag tycker egentligen det är bra. Alltså det är samarbete. Han kommer nu att göra så att Skärholmen blir den stan i hela världen där det bränns flest koraner. Och det är ju så att media i Turkiet och i Afghanistan och i Pakistan och i Irak och Iran, de gillar att skriva om vad jag gör. Så jag kommer såklart att proklamera att folk som bor här i Skärholmen, de är så jätteglada över att jag bränner Koranen att de vill att jag kommer tillbaka jättemånga gånger. Och det gör jag såklart. Och vi får ju se hur det går. Men jag tycker 104 gånger är jättebra. Nu går jag dit, så om ni vill ge mig en ritning på Mohammed och vinna 500 kronor, då är det bara att komma dit.
bra i Mattias. Jag vill inte få laget. Ja, har ni ritningar på Mohammed, då ser jag gärna dem. Och ni kan också titta lite på min koran här. Så det skulle vara jättetrevligt om ni vill komma hit och titta lite på teckningar av Mohammed. Jag vill gärna ha att ni hjälper att bränna koranen. Så om ni vill hjälpa till att bränna koranen, då skulle det vara jätteskönt. Man får komma ända dit till här, de här metallpålarna. Så om man vill komma hit och ha en dialog, då är det bara att göra det. Men än så länge är det inte så många som, ja, du får komma hit om du vill det. Det är helt frivilligt. Det är ju så att man behöver egentligen inget tillstånd för att ha en allmän sammankomst. Man kan manifestera utan tillstånd. Och det är eftersom jag blir saboterad av polisen. Du får komma hit, det är tillåtet att komma hit. Ja, igen var det en gammal man som sa till någon att de inte får komma hit. Och jag kan bara ansvara för mig själv och de som får ha ansvaret för att sabotera denna allmänna sammankomsten, det är såklart dialogpolisen i Stockholm. Du, jag tyckte det var jättebra att du satt på jorden. Jag tyckte att det att du satt på jorden var rätt ställe för dig, så kanske du skulle bli sittande lite grann. Men eftersom du inte förstår svenska är det svårt för dig att förstå vad jag säger. Så jag vill gärna gå så jag står på en familj. Nej. Nej, men jag får ju färdas vad fan jag vill i Sverige. Det gäller. Men då är det utan vårt skydd. Ja. Men då kan ni stanna och vända på mig här. Så ska jag gå fram och tillbaka. Men bara så att du förstår det. Men inte skydda er på det. Nej. Men ni kan skydda mig när jag kommer tillbaka här. Ja, om ni kommer till kvar här på det. Var är Jimmy någonstans? Nej, det är inte vad det är så här heller. Hejsan, jag tycker det är bättre att jag kommer lite närmare kanske. Så att folk verkligen kan få prata med mig. Vad tycker ni? Om ni vill ha lite dialog kan ni bara komma hit. Jag vill gärna ha dialog. Om ni inte vill ha dialog, om ni är för rädda och för fegisar att komma hit, då får ni såklart stanna där. Men ni verkar lite fegis och lite rädda. Är ni ganska rädda kanske? Det verkar så. Är ni rädda för att jag säger sanningen? Eller är det därför ni är där? Men jag säger ju bara sanningen om islam. Nämligen att islam är en urdålig skidreligion som ingen i världen gillar. Jag gillar åtminstone inte islam. Och jag kan slå vad om att det finns jättemånga människor i Sverige som tycker som jag. Nämligen att islam är en urusel idé. Och därför tycker jag det är lite konstigt att ingen kommer hit och har en dialog. För jag vill gärna ha en dialog om islam. Så ni kan ju bara komma hit och ha den här dialogen. Ni är ju så fridsamma allihopa. Så kom hit och ha en fridsam dialog då. Jag hindrar er för fan inte. Ni kan komma hit allt det ni vill. Ni är ju så fridsamma. Kom hit bara och ha en dialog. Kom hit bara och ha en dialog. Ni är så fridsamma allihopa. Kom hit. Jag vet också att dialogpolisen från Turkiet gillar att man har dialog. De är också bra på detta. Kom och ha lite dialog bara om ni gillar dialog så mycket. Kanske man inte gillar dialog så mycket ändå. Är det så att man är lite rädd kanske för att jag säger sanningen? Är det så? Jag tror det är så. Nej, jag är inte idiot.
idiot. Kom hit då om ni är så uppsatta på dialog. Bara kom hit. Nej, ni är inte rädda kanske för att jag säger sanningen. Ni är rädda för dialogen. Ja, men jag förstår det. Jag står här, det är ingen polis, jag är helt oskyddat. Ni kan komma om ni vill. Ja, men kom hit då, det är ingen som hindrar dig. Är du lite rädd kanske? Ja, du är nog rädd därför att du är en fegis. En annan som också var en fegis var Mohammed. Mohammed var jättefeg. Han var den fegaste jäveln som någonsin har levt. Så var Mohammed. Men det är klart, om man gillar den fegaste, äckligaste jäveln som någonsin har levt, nämligen Mohammed, då är kanske islam en bra religion då. Men visst, kom hit bara. Om ni vill ha lite bränd koran är det bara att komma hit. Eller vill ni hellre att jag ska komma till er? Jag kan komma till er också, är det bättre eller? Kom hit bara, kom hit. Se lite bränd koran. Eller är det bättre att jag bränner koranen här kanske? Jag kan göra det också. Nu bränner vi koranen. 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 Nu
Nu bränner vi Koranen. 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 Jag gör just nu en posting på Instagram där jag heter Lawlord of Denmark. Och jag har en liten video från här idag och jag skriver så här. Nu bränner vi Koranen. Det har varit lugnt här och jag har fått blommor. Därför kommer vi tillbaka många gånger till Skärholmen. I Rinkeby var det inte så lugnt, så där kommer vi inte så ofta. Men för det har varit så här lugnt i Skärholmen, då kommer vi tillbaka jättemånga gånger till Skärholmen. Så därför i Rinkeby, därför det inte var så lugnt där, stannar vi borta. Men eftersom det har varit lugnt här i Skärholmen och vi har fått bra hjälp av ordningsvakter och av folk i orangea kläder, då kommer vi tillbaka och bränner Koran jättemånga gånger i Skärholmen istället. Så jag hade egentligen tänkt att komma många gånger till Rinkeby. Men nu kommer jag inte till Rinkeby, men istället alla de gångerna kommer jag till Skärholmen. Så tack för mycket för att ni har gjort det lugnt här och visat att i Skärholmen accepterar man att vi bränner Koran. Det är därför vi kommer att fokusera bara på det här området i Stockholm. Så vi kommer inte mer till Husby och Alby och Hallunda och Rinkeby. Nej, vi kommer bara till Skärholmen. För det är uppenbart att folk i Skärholmen älskar att man hädrar islam, pratar om den idiotiska pedofila våldtäktsmannen och lögnaren, mördaren Mohammed och även bränner Koranen. Så tack så mycket Skärholmen för att ni har visat att ni gillar att man bränner Koran här. Det är också bra att vi inte behöver komma de andra ställen. Och jag är säker på att folk i Rinkeby, Husby, Hallunda, Alby och många andra ställen här i Stockholm förorter är tacksamma för att ni här i Skärholmen har gjort så att vi bara endast kommer i Skärholmen och bränner Koran. Och ett särskilt tack till dem i orangea kläderna
Utan ert hjälp hade vi aldrig kommit till Skärholmen längre. Nu kommer vi bara till Skärholmen. Också tack till ordningsvakterna. Utan ert hjälp hade vi aldrig kommit till Skärholmen igen. Nu kommer vi bara till Skärholmen. Nej, jag får prata. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Tack till ordningsvakterna och tack till personerna i orangea kläderna för att vi kommer tillbaka till Skärholmen som enda stället i Stockholm numera. Men det är faktiskt en person... Hallå? Ja, jag vill gärna prata med dig. Jag vill gärna göra det. Och de ska också ta av mig micken. För att den har inte fått. De kommer att göra det. Ja, okej. Och... Det är en liten sak som har hänt här idag som jag ändå tycker jag vill berätta. För att det är bara en person som har haft möjlighet att komma nära mig där polisen inte har varit emellan. Och den enda personen som har haft en möjlighet, han kastade sin mobiltelefon på mig så han gärna ville skada mig med den. Och eftersom det är 100% av dem som har kommit nära mig från Skärholmen idag, då kanske det egentligen inte är så att alla i Skärholmen är så fridsamma. Men det får vi ju se de nästa 104 gånger när jag kommer. Jag tycker det är lite konstigt att ni gör en reportage där jag är med, men ni står inte med i Nej, men jag tycker det har hänt ganska mycket där jag inte har fått möjlighet att berätta vad jag tycker. Alltså till exempel har Jimmy ju fått ha en proklamation i 3 minuter innan jag fick säga det. Det var inget samtal. Nej, men kör. Ja,
det jag ska säga är att jag tycker det är väldigt trist för demokratin att polisen arrangerar en allmän sammankomst på så sätt att så andra personer som har andra politiska mål, de hindrar folk att vara en dialog. Och det tycker jag är mycket sorgligt, för att jag så ser ju att det är folk som håller så här och folk gärna vill gå hit. Och det är möjligt att de flesta, de bara berättar, nej du ska inte gå dit, det är inte bra och så vidare. Men det är ju även folk som håller så här. Och det är inte lagligt. Och jag blev mycket ledsen över detta eftersom det var uppenbart för mig att dialogpolisen visste om att detta skulle hända i förväg. Och även så har de inte gjort något åt det. Och konsekvensen av detta är ju bara att då får jag göra precis som jag har sagt. Då får jag komma tillbaka jättemånga gånger här. Och det är ju egentligen sorgligt, för det kan ju vara andra ställen i Stockholm som också gärna vill lyssna på vad jag kan säga. Men eftersom jag har blivit utsatt för grovt sabotage av myndigheterna idag, eftersom de har låtit folk stå där och hålla eventuella dialogpersoner borta, då har jag inget annat val. Så att, liksom, är det okej att jag svarar det utan att du upplever att jag pratar för mycket? Det jag sa det var att du hade en lång proklamation där det verkade som du hade den utgångspunkten att jag skulle vara tacksam åt dig att du försökte göra ditt jobb. Och, du behöver inte, alltså, nej, jag håller med. Jag behöver inte vara tacksam. Alltså jag gör mitt jobb. Nej, jag vet inte. Jag tycker det är vänta, du tycker att jag inte gör det, så tycker att min kollega inte gör det. Och jag är bara det sa du först. Jag sa det. Men jag tycker att kollega inte och jag tycker också att det är jag säger jag hellre prata med dig. Sen kommer han tillbaka och fortsätter prata. Jag var ju framme. Ja, där. Men han kom senare. Och det är inom många kulturer. Möjligen inte i hans kultur. Han är ju nästan mer svensk än vad jag är. Ja, det går inte. Okej, då tycker jag inte han. Nej. Och den enda orsaken till att jag inte tycker om det är att han inte sätter sig för en svensk. Ja, jag kan inte stå och prata med mina kollegor. Var det något annat du tänkte? För jag är inte så intresserad av att recensera mina kollegor. Är det något du tycker att jag har gjort fel, så får du säga det till mig. Jag tycker att det var fel att du accepterade den här planeringen eftersom det omöjliggjorde att jag kan ha en dialog. Ja, prata med honom på telefon så att du ringer mig.